Hejsan och välkomna till ännu en spökjakt. Och idag är jag i Hökmark i Västerbotten med Magnus från Håten Sweden. Och ja, vart är vi någonstans? Vi är på ett ställe som kallas för Morfäbodarna. Det är ett mytomspunnet ställe här i Västerbotten som ingen annat paranormalt undersökningsteam har utrett tidigare, vilket gör det väldigt spännande. Vi ser det här är huset, den kallade fäboden då, och det finns mycket rykten runt det här stället i trakten. Bland annat så finns det rykten om den här bron som ligger här borta, att klockan 12 varje natt så hördes 3 steg över bron, och folk som har varit här har kommit hit och hört personer komma men inte sett någon och flytt i panik. Det var någon skidåkare som du berättade? Ja, det var en person som, en lokal kontakt som berättade om en person som hade varit hit vid ett tillfälle och hört någon komma på skidor. Ställa upp skidorna efter väggen och sedan lämna platsen utan att han såg någon person, utan man hörde bara ljuden från den här personen. Så att det finns mycket intressanta stories runt det här stället, och det ska bli väldigt intressant att se vad vi kan få ut av. Ja, verkligen spännande. Vi kommer gå runt lite nu. Jag kommer filma Magnus, så kommer han visa lite hur det ser ut och sådär. Så ni får följa med. Yes, då går vi mot bron då. Vid den här träbron vid bäcken här vid Morfäbodarna sägs det att man då på nätterna sedan långt tillbaka i tiden kunna höra 3 steg vid midnatt. Och i det här häftet som då finns inne i den här Morfäbodarna så står det så här att enligt sägnen så ska det varje midnatt höras 3 tunga steg över bäckbron som leder över ån nedanför stugan. Och det är flera personer som har intygat det här, att det ska ha varit steg över just den här bron då. Så vi kommer väl montera upp någon så här sensor som känner av vibrationer då, kanske. För att se om vi kan få någonting som tyder på att det skulle vara så. Ja, och fortsätta då. Ja, sen har vi då fäboden är ju här uppe då. Ett hus som faktiskt ser ut att vara väldigt bra skick. Det ligger ju väldigt trollskt till på något vis här i lä av en massa träd och ja, värsta gläntan liksom. Vi hade väl inte trott att det skulle vara så här ligga så här fint till, utan mer kanske ute på ett kalhygge. Här vi går in. Ja, de var korta förr i tiden. Ja, precis. Och här i det här häftet så står det även de här personerna som har ägt den här fäboden, och det ska bli intressant att se också om vi kan få några namn. Ja, om vi får röster på... Ja, på Spiritbox eller någonting annat. Kamerans mikrofon möjligtvis, eller en diktafon. Ja. Här står ett exempel. Stuga 1, ägare Jan Persa, 9 kor och gräsbruk, kalvar. Stuga 2, Jonas Lindholm och så vidare. Stuga 3. Så här står det en massa namn då, så vi kan få se om vi får något relevans. Så det kan ha varit flera stugor runt där alltså. Ja. Men det kanske finns någon ruin. Precis, och det fanns ju även någon brunn här i närheten. Det här rummet till exempel är ju ser lite creepy ut. Jag hörde att det var något skafferi av något slag. Ja, det var det, okej. Ja, man hade väl grejer, det är väl kallt. Någon slags jordkällare liknande. Men där vill vi säkert ha övervakning. Ja. Så att det är ett spännande ställe, och det känns fantastiskt att få vara här som första gäng att undersöka det här. Sen hade vi någon lada längre upp. Ja. Vad sa de om den, minns du? Nej, jag hörde faktiskt ingenting om det. Men vi kan ju visa hur den ser ut också. Ja, andra där uppe. Ja, vi går dit och kör. Det ligger också så här härligt till bland de här träden. Det känns ju verkligen som att
Som att det är liksom något ställe hämtad ur någon Sagan om ringen-film nästan när man kommer in. Ja, det var väldigt skön känsla. Ja. Väldigt fridfullt just nu. Vi får se hur fridfullt det är ikväll. När vi jag känner faktiskt inte heller någon obehag eller något. Nej. Mest mysigt. Ja. Men det kan ju snabbt förändras om det börjar bli senare och att vi börjar använda utrustning som kan på något sätt skapa aktivitet. Ja. Få igång aktiviteten som de säger ska finnas här. Och sen ligger det mitt i skogen som bara det är ju läskigt liksom. Ja men precis. Och vi har ju fått gå en cirka kilometer rakt in i skogen och trotsa mygg och allt annat för att komma hit. Men vi tycker att det är värt det för det här känns som ett väldigt spännande ställe. Du är ju norrlänning så det är no match. Det är en baggis. Här har vi Jan Perssons lada. Går du att öppna dörren då? Här ska man ju också kunna Ja, vi kan ju slänga in någon övervakning, kanske någon ställa in någon kamera eller något med en RAM-podd eller något sånt där. Yes. Det var väl allt för nu då, så får vi väl återkomma lite senare när vi börjar själva utredningen. En första introduktion av det här stället som ska bli mycket intressant att utreda. Nu är vi tillbaka här några timmar senare. Yes. Och vad håller du i din hand? Det här är 2 vibrationsmätare kan man säga. De känner av fotsteg, vibrationer, superkänsliga och man kan ställa känsligheten på de här rattarna. Vi tänkte ställa dem på bron här där de pratar om att klockan 12 varje natt att det har varit fotsteg. Hörs 3 tydliga fotsteg på den där bron där. Ja, det är en bra idé. Över bäcken. Sen ställa ut lite fler såna här sensorer. Kanske en sån här 360 periscope och en REM-podd. Så att också kanske med övervakning. Ja. Vi vill ha extra like till videon för det är jävligt mycket mygg här. Ja. Så vi kommer få lida ikväll. Här ställer ut den. Sen kan man ju antingen ställa en sån där. Nu vibrerar den, då måste man kalibrera den där eller? Alltså det vi gör nu till exempel att Är den där är kalibrerad? jag ser att jag går nu. Ja. Jag känner den här av den. När jag står still så händer ingenting. Ja, nej, exakt. Men om det nu är någon som går över den här bron klockan 12 i natt. Då kanske vi ska se det på den här näten. Ja, de är helt still. Sen ska vi hämta en rem. Jag tycker det här trädet ser skumt ut. Kommer det ramla ikväll, då går vi härifrån. Ja. Nu har vi rampodden här. Och den kör vi där nere också. Klockan är nu kanske, vad är det, 9:30 eller något sånt där eller? Ja, 9. 9. Ja. Det är fortfarande ljus men vi är ute lite i god tid där. Ja. Och nu står de här, tripp, trapp, trull och väntar. Då kör vi nästa. Yes. Och då är det ju här inne då. Som är... huvudstugan. Ja. Där kan man ju ta antingen 1 eller 2 såna här. Ja. Och en REM-podd till. Vi har även en Melmeter här om vi skulle vilja ställa in en sån för att se om det skiljer i temperaturer eller... Men det kan du även kolla på den här. Här inne kommer vi troligen sätta in en kamera också. Ja. Och där nere vid bron möjligen. Hallå. Om det är den här kommer vi. Magnus och John. Vi skulle kunna ställa en på vid eld. Vid den här. Ja, att någon går och rotar. Jag tror lite på pianot också. Ja. Att någon spelar på det kanske. Den där. Nu gör den nästan halva där också. Så den är kalibrerad nu. Nu kommer den göra det snart. Ska vi ställa den här på bordet eller någonting? Risken är att vi går här, eller? Alternativet är väl... Vad är stabilast? Här har vi fönstret. Ja, där kanske är bättre, va? Ja. Och REM-podden ska vi slå igång. Den kalibreras. Ja, den kalibreras. Mitt på bordet då kanske, eller? Vi vill ju nästan ha någonting här nere i den där matkällan också, eller? Ska vi skulle kunna hämta en 360 till. Ja. Vi kan ha haft utslag här. Den lät. Nu låter den där
Rem på den här på bron då. Så lätt den. Ja. Ja, någon vet att vi är här. Den lät ju väldigt tydligt. Så lätt det. Det är något här. Ja, den registrerar kalla, den är kallare. Ja, just det. Det blir kallare. Ja. Sen om det är från vattnet, Ja, det vet vi inte än. Nej. Ja, kolla, det är grönt. Ja. Det är någon här. Ja. Hej! Här är Magnus och John. Vi är här bara för att kommunicera. Det är bara att ta på röda lampan så ser vi att du är. Vi såg det. Vi vill inget illa. Vi vill bara prata. Ställ den här på marken. Yes. Sen har den på golvet här. Där ställer vi in en 360. Ja, du ser. Ja, den är redan aktiv. Den är här. Ja, och det här är nybytta batteri på båda den. Alldeles ny. Tack så mycket. Om du vill så kan du gärna få de här att lysa upp också. Jag ser att den där rör sig. Den var, Jag tror att det gör den blå lyste där på den där. Vad betyder det då? Kolla. För det, vibrationen är ju vi. Det är bruna i vibrationen. Men det som händer är att temperaturen sjunker. Den har sjunkit. Ja. Ja, det ska den inte göra nu. Nej. Vi har en rampod till i min där. Ja, du ser. Ja. Den är här igen. Jag tror vi ska göra så här också. Jaha. Tack så mycket. Så vi ser tydligt vad som händer. Tack så mycket. Tack, vi ser att du är här. Kan du ta på pianot? Det finns en mätare där också. Ja, du ser, den håller på hela tiden. Ja. Tack så mycket. Vi ser att du är här. Visa gärna på några fler mätare att du finns här. Vi har de här också som du kan röra eller påverka på något sätt. Och även den här mätaren som är här inne. Det står här nere som du kan vidröra. Och gör det så lyser den upp och då vet vi att du är här. Med oss. Vi piper den igen också. Och nu lyser den där igen. Du ser det igenom här vid matbordet. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket för att du visar oss att du finns här. Jätteintressant. Fortsätt gärna att göra det. Vi vill inget illa. Vi är bara de första som kan visa att det finns någon här. Så om du vill visa det så passa på. Prata gärna med oss. Vi kanske hör dig. Ja. Eller gör ett högt ljud i rummet här. Jag tänker sätta mig här bredvid dig. Får du gärna visa. Din närvaro. Ser du? Lyser den bort där också. För fullt. Grön och gul. Tack så mycket. Kolla. Ja, det är maxat här. Kan du komma till min möte här? På den här gröna. Få den att lysa också. Pip överallt. Det känns som att redan nu, bara vid 9-tiden på kvällen när vi nyss har kommit hit, att det redan är mycket utslag på mätarna. Jag hoppas att det håller i sig och att du fortsätter att visa oss att du finns här. Gå gärna fram till Johns mätare som han håller i handen. Och få den att lysa så vi ser att du är med oss.
Just nu lyser den grönt, men du kan med hjälp av din energi få den att lysa upp så att den ändrar färg. Och då vet vi att du är här med oss. Det är inget farligt, jag vill bara säga. Du kan se det som att du skakar hand med John om du... Det här du ska... Och det som är intressant är att det bara är ibland. Det är inte liksom oavbrutet. Det är någon energi här. Mm. Ja, nu ser vi att du är här igen. Det är bra, tackar så mycket. Mm. Tack. Bra. Kan du röra vid den här också? Den som jag håller i min hand. Om du går nära den där som John håller i handen så kan du göra samma sak med den, att du får den att ändra färg, och då ser vi att du finns här med oss. Är du en kille? Ja, tack. Vi kan göra så här. Är du en kille? Rör den röda. Nu. Är du en kvinna? Rör den nu. Jag har ju lite namn och frågor som också. Mm. Blinkar den där nu? Eller var det... Ja, det är kanske att det är bra. Mm. Då kan du gå upp. Mm. Ja. Kvinna då? Om man ska gå på senaste svaret. Tack så mycket. Är du en kvinna? Rör den igen. Vi väntar på dig. Vi tittar på vad du gör. Men ge ett utslag igen om du är kvinna. Hon täcker av på något bra sätt. Jag vet inte. Jaha. Nu här igen. Mm. Jag ser att du är här. Kan du gå fram till den där grejen i fönstret och ta på den? Ja, nu kollar den andra sig. Är det den blåa eller? Ja, det ser. Är det temperatur? Vibration. Jag vet inte vad det är. Ja, det är ju temperatur. Okej. Vi ska ändra den för att det här är Fahrenheit. Vi skulle kunna byta rampod där. Lite som inte var på den. Men den är ju tyst. Den är ju tyst där nu. Det är det som är skumt. Om det skulle ha fel, då skulle den ha på den. Ja, exakt. Vi gör allt för att utesluta liksom. Mm. Här är det. Där är en till skylt. Mm. Titta in där då. Har vi någon här? Det luktar köra. Mm, mycket. Och vi har den här. Kan du få mätaren som John håller i och lysa upp? Ändra färg. Om du rör den så kan du få den att byta färg till någon annan färg än grön.
Lite nästa. Kom tillbaka nu. Vi såg att du var vid bordet. Nu har vi bytt rampod och den här pep igen. Ta på någon mätare. Ta på den röda. Så här ser det bra ut. En sak som var jätteskum. Ja. Det var att det här batteriet tog slut. Ja. Den här gröna har den varit på bordet fast du böt rampod. Vad sa du? Nu kan det inte vara fel på din rampod för den här gick igång. Okej. Så jag kan utesluta. Ja, att det är något fel. Ja. Ja. Ja, nu går den där nere. Yes. Den går där nere. Vi ser att du är här. Bra, kom gående, vi ser att du är där nu. Gå över bron till mig. Bra. Det här gör de inte utan anledning. Nej, den löst blått också. Vi ser att du har pratat till oss nu. Säg vad som helst. Du står på bron. Den är väldigt på G de här M-poddarna. Ja, den är ju hela tiden också. Och det är grejen är den att man kan ju hålla på och starta om dem och byta batterier mycket som helst. Men någonstans med flera stycken vinster så här på det här viset. Det är ju tredje rampodden så det... Ja, så det är sannolikheten för att det ska hända är ju ganska liten. Ja. Prata till oss. Så den löste... Den löste skult då. Den är ju svår hela tiden. Ja. Både röda och gröna. Hallå! Och den gröna var svårare för. Att man vidrar den. Och den röda temperatur. Ja. Och då är den gul alltså. Är du? Ja, gud, blå. Blå också. Alla färger är inte. Blå, det blir en kall. Vad fan var det? Tack så mycket för att du är där och påverkar den här mätaren. Eller var det batteriet? Nu är den dött, eller? Nej, det är Nej, den flyser. Fast det blir svagare faktiskt. men det här är ett nybyggda batterier så det är konstigt som tar slut. Ja, men då är det ju något som drar ur det. Ja. Nej, det är inte batterier. Det har ju varit på flera nu också. Jag har ju gått igenom allihop. Ja, plus att din kamera tog slut också. Ja. Magnus, vad är det som har hänt nu då? Alltså det är så här att jag har kört Ghost Radio. Ghost Radio låste sig. Så det gick inte att backa ur programmet så jag startade om min mobil. Då har jag dessutom ett nytt abonnemang via Telia. Där PIN-koden inte alls är samma som den jag hade tidigare. Så jag har ju bränt 2 försök av 3. Jag har PIN-koden 30 minuter minst härifrån med bil. Och jag kommer behöva hämta PIN-koden i lägenheten, den nya. Och är tillbaka på en timme. Så John kommer att få vara kvar här på morförboden alldeles själv. Ja, så jag ska åka hem
Och hämta pinkoden för att kunna köra live då klockan Ja. 12 som är precis som utlovat. Yes. Så om någon hittar den här kameran så jag kan ju ligga här i brunnen eller något. Jajamän. Och nu kommer väl säkert All Hells Break Loose. Ja, antagligen. För att John Jag börjar redan rysa lite men jag vet inte Ja. om det är att Ja, ja, tanken. får köra in i fäbodshuset nu. Ja, jag kommer vara det. Så blir du fäbodpojken. Ja. Så där, när man själv här. Jag måste säga att det känns faktiskt väldigt mycket läskigare än när jag är själv. Jag ryser lite. Jag vet inte vad det beror på. Men ja, jag vill ha lite auktoritet. Finns det någon här nu? Nu är det bara jag här. Ifall det finns, gå fram till den röda lampan på bordet. Finns det någon vid brunnen här? Det blir kallare. Om det finns någon vid brunnen, kom och ta tag i den röda lampan. Det blir varmare. Ja, det finns här. Bra, ta tag i den röda. Ta tag i antennen nu. Det blir varmare här, det är lite konstigt. Finns där? Gör så. Visa att det finns. Behöver inte vara rädd. Jag vet inte om det är psykologiskt, men ja, det börjar kännas lite mer obehagligt här. Så ja, vi får se hur det går. Så punktmarkerar vi här brunnen. Nu går vi kolla lite. Det är lugnt vid bron. Här inne då. Ja, den håller på igen här. Vi får nog gå tillbaka. Är det någon vid brunnen nu? Finns det någon här? Ta tag i den röda ordentligt. Då kommer jag se att du är här. Du nuddar den röda. Titta på min hand nu, så här gör du. Så. Ja, du ser. Det där var bara en test. Så 360 var inte på riktigt det. Den gör så när den startar upp. Nu ska vi se. Rampod. Visa det för mig. Var det du som var på den där nu? Visa det igen. Jag är alldeles själv här. Det är bara du och jag. Och 1000 myggor.
Jag ryser fortfarande ganska mycket här. Det känns mer obehagligt. Ja, Magnus sitter bakom en timme kanske. Ja, eller något sånt. Vi får väl se. Men snart blir det mörkt och det kanske är mindre roligt då. Det är ganska ljust fortfarande så det är helt okej. Ja, den där ser mindre rolig ut. Kom till den röda. Och direkt har vi någonting här. Bra, du är där. Bra. Kolla i night vision. Jag ser att du är här. Bra, jag ser att du är här. Gå fram nu, nudda den röda. Ja, härligt. Nej, bra. Jag är själv här, så visa mig nu. Bra, bra, mera. Härligt. Ta i allt vad du kan. In lite här i stugan igen. Har vi någon med oss här? Visa det för mig. Och nu ryser jag igen. Så det är någonting här, jag känner det. Här inne känns det fortfarande lite obehagligt. Och nu börjar den där att skifta om. Temperaturen är så lite. Men det är väldigt obehagligt. Skumt, här är det 14,6 uppe i ladan var det 19. Så det är... Oj vad det rör sig också. Nu är det någon i fönstret. Eller så var det jag. Kolla med min värmekamera. Nej, det ser lugnt ut där faktiskt. Det är vibrationer på EDI-märkt. Någonting vibrerar i fönstret där borta. Jag står helt stilla. Jag kan ju prova att stampa lite så här. Så den gör ju ingen... Jo, där gör den ett. Så här mycket. Och den vibrerade. Nu igen. Det är någonting. Jag ser att det är någonting i fönstret. Bra. Jag kommer nog flytta rampoden till fönstret ett tag. Vi får se. Det är någon fönstret. Står du i fönstret så nu är du nära till rampoden. Visa att du finns nu. Jag är alldeles själv här. Jag är lika rädd för dig som du är rädd för mig. Och jag är ingen farlig. Nu piper här uppe så vi tänkte gå och kolla där. Där är det lugnt. Ladan är intressant också. Kolla träd där alltså. Här är bara spöklikt hela det. Jag hörde att du var här. Nu är vi tillbaka. Visa dig igen. Ta på den gröna.
Han vill inte visa sig. Jo, bra, bra. Nu ser jag det. Jag ryser i hela kroppen och så någonting här. Tack så mycket. Nej, det känns riktigt obehagligt här nu. Så det är nice. Och ja, du ser. Tack så mycket. Ta på min gröna lampa nu också. Den här jag håller i handen. Ja, kom hit och ta på den. Stämningen nu är, ja, den är lite med otecken på dagen faktiskt. Men ja, jag vet inte. Det känns bra i alla fall. Det är kul att vara lite rädd så. Ja, den piper som bara den där inne, men ja. Fortsätter. Det verkar faktiskt bara som att det är REM-pod som går igång här. Ingen EMF. Och de här 360 har inte gjort några utslag heller. Nu låter det som någon kom. Det låter som någon kommer där nerifrån. Är det Magnus eller är det någon annan? Är det någon vid Becka? Finns det någon här? Jag hörde någonting här. Kom till möten här på... Det knakar där nerifrån. Någon är här alltså. Vem är det? Jag ser här nu gör vibrationer i fönstret. Fast det är utanför. Det är helt klart någon här. Har vi någon här? Allt finns på den där kameran. Usch. Det blir bara mer och mer obehagligt faktiskt. Tycker jag hör ljud överallt ifrån mig. Så ja, spännande. Hoppas det kommer något.
Så, då får den finna sig där istället. Jag vet inte. Det är ljud igen. Ljud där nerifrån igen. Det låter skogen ganska mycket faktiskt. Knakar. Låter som någon kommer gående. Det är där nerifrån, vi går dit. Fortfarande, jag ser EDI-mätaren blinkar där inne. Det är vibrationer fortfarande i huset. Var kommer de ifrån? Det är väldigt märkligt. Det är nu man vill se någon i fönster där. Och tittar så här. Ja, när de slutar pipa där uppe i alla fall. Så, nu är klockan 12. Och då sägs det ju att någon ska gå över bron. Så vi kollar det. Så visar du som brukar gå över bron. Vi kommer se det här då. Det visar jättemycket lysen. Det kanske är någon här. Visa det för mig nu. Gå över bron. Ja, våra samma mätare, vi kommer se dig. Att du går där. Du behöver inte vara över. Det är ingen farlig. Eller jag är ingen farlig. Jag vill jättegärna se att du går där. Det vill de inte. Och här känns det ett ganska stort obehag att stå här. Så det är ett bra tecken i alla fall. Så jag ska avvakta lite här och se. För det är den här tiden de brukar gå över. Enligt ryktena. Och Magnus har ju inte kommit tillbaka. Kan du inte visa att det finns? Där knakar. Jag tror att det har tagit lite längre än vad Magnus sa. Det känns som att han har varit borta typ i 2 timmar nu eller något. Så det börjar inte bli så jävla kul att vara här längre. Och hoppas han kommer snart. Mycket ljud nu. Det knakar och brakar i skogen. Amen. Over and out.
Och vi ser att du är på bron. Gå över bron. Kom hit, kom till min den här lampan. Ta på den också. Du brukar ju vara på bron. Bra, jag ser att du är där. Härligt. Härligt. Bra, jag ser att du är där. Härligt. Härligt. Försök att ta på den andra lampan också som är bredvid. Du ser det om du går där. Ja, det är jättebra. Jättebra jobbat. Bodde du i det här huset? Eller du kanske bor här nu? Ja, där kommer Mange. Du har kontakt där. It's full contact. Ja. Det har varit dött tills nu. Har du dött tills nu? Ja, nu var det. Vi sänder live. Nu är det värsta kontakten. Okej. Vi sänder live just nu. Ja. Rakt ifrån Jag hoppar av hit. morfarbodaren. Vi ser här hur rem på den. Ja, nu slutar du ser. Ja, precis. Alldeles nyss för den. Jag har varit själv här i... Ja, hur länge har du varit borta? Det är ganska länge. Vänta, det vart live på min egen. Och så på din egen. Jaha. Det är jävla obehagligt att vara alltså när jag var själv. Här. Har det varit det? Ja. Det har knakat och brakat sig i buskarna. Det har gjort det? Ja. Hur fan håller ni på här igen? Är du tillbaka här nu? Vi ser att du är här. Kan du snälla gå ända till mig? Till min mätare här. Ja, det är fullt så. Var det igång den eller? Ja, vi ska se. Jag tror att livesändningen bröts med tillfället. Den går nu. Fullt. Ja, det är på för fullt, okej. Ja. Vi ser här på bron. Den legendariska bron. Där folk alltså har irriterande, den bröt ju lite sändningen. Jävlar vad funkar det. Ja, vi är tillbaka igen. Vi ser här fortfarande hur rempodden lyser för fullt på bron. Här, där alltså det har ryktats om att det är fotsteg på natten vid midnatt. Och så här har det sett ut större delen av kvällen. Till och från. Till och från. Och vi har testat starta om Olika rampods, bytt batterier, gjort allt möjligt egentligen. Och ändå ser det ut så här. Den lyser konstant. Det är den där röda klumpen. Nu var det lite lugnare igen. Men, Ja, det var när du gick närmare liksom. ja, när jag gick närmare då försvann utslaget. Jag tror jag hämtar spritboxen eller? Mm. Vad heter du? Du har röst. Vad heter du? Du har röst.
Yes, då var natten över och vad tyckte du om stället? Häftigt ställe. Mm. Stämningsfullt ställe. Stor skillnad på när det är dagsljus och när det börjar bli mörknat som det har gjort nu. Ja, verkligen. Lugnare kanske än vad jag trodde. Ja. Ändå med tanke på att det är så långt ut i skogen och det inte finns någon el eller någonting här. Mm. Så har det ändå hänt otroligt mycket på REM-podden. Ja, den har ju gått tokigt typ, Ja. på massa olika ställen. Ja. Och sen vet vi ju inte, det är ju alltid sådär att när man går igenom materialet efteråt så får man ju se vad det ger. Ja. Så att, men REM-poddarna är ju de som har varit flitigast. Ja. Och EDI-mätaren, den har Ja. registrerat att det rör sig vibrationer när inte vi var i huset Ja. hela natten typ. Och här inne i det här huset så finns det ingenting som kan vibrera. Nej, det är väldigt skumt. Så att det är ju någon form av aktivitet här men just ikväll var det kanske lugnare än vad jag hade trott. Jag var ju här i en timme själv och då, det var ganska creepy då. Då fick jag ju gåshud och tyckte jag hade med ljud överallt. Men kan vara psykologiskt men också vill de skrämma mig. Men klart mycket mer påtaglig känsla av att någonting finns här när det börjar bli mörkt. Vi fick ju även genom några ord på spiritboxen efter en kväll av tystnad på den i övrigt. Det var helt tyst och sen började vi prata lite efter 12-tiden. Ja, någon mansröst som kom igenom några gånger. Ja. Svårt att veta vad den sa men det var ganska dov stämma. Så vi får nog gå igenom och kolla om det går att tyda överhuvudtaget. Precis. Men det tycker jag var intressant just efter att midnatt var slagen så då började det låta lite grann och komma lite ord från den. Yes, så jag får tacka Haunted Sweden för att jag fick komma hit och undersöka. Och ni måste in och kolla hans kanal och prenumerera på han. För han gör bra grejer liksom. Ja, och sen prenumerera på vår kanal också. Och likea. Ja. Men har du något du vill tillägga? Nej, kul att samarbeta med Spökjakt Sverige. Och Haunted Sweden är välkommen till Stockholm också. Ja, så. Det låter bra. Ja. Men syns i nästa spökjakt. Ha det bra. Ha det bra. Ja. Hej.